Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi testa massor av nytt smink, bland annat Urban Decay's nya Stone. Vi ska också testa ett läppstift, vi ska testa lite nya läpphänder från NYX. Jag har lite nya ifrån Ofra, Physicians Formula och så vidare. Det kommer massa gåingar. Vi har också från Rebecca Stella som vi ska testa. Och delar av den här videon, ungefär hälften av produkterna, det spelar ingen roll egentligen, men ungefär hälften av produkterna har jag fått hemskickat utav AdTraction, som alltså gör reklamlänkar för Lyko, eller den sidan som jag använder reklamlänkar för på Lyko. Så en del av sakerna har jag fått gratis. Alla reklamlänkar är med AdTraction här nere. Det funkar precis som vanligt. Ni klickar på en reklamlänk, ni handlar, jag får en procent utav det ni handlar. Så jag tänkte i alla fall att vi skulle testa massa nya roliga saker idag. Jag har inte filmat riktiga videor på så himla länge, eftersom ni vet, adventskalendrar och liknande. Så jag är jättetaggad på att få komma in i det igen. Men jag tänker att vi börjar med ögonskugga, ögonbryn, för jag är så löjligt taggad på den här superfina paletten ifrån Urban Decay Cosmetics. Och sen så kör vi igång tycker jag. Vi börjar med lite bryn tänker jag. Det här är alltså NYX Professional Makeups, deras Fill and Fluff. Och den här har jag i tre färger. Jag har Clear, Espresso och Brunette. Och jag tror att jag kommer testa Clear, för att jag tror att det blir lite som, ni vet, det här soap browiga. De här har jag fått hemskickade ifrån NYX förresten, alltså ifrån märket, inte då i det här delen som är i samarbete med AdTraction då, utan den ser ut så här, utan ifrån dem. Den slänger vi iväg. Så den ser alltså ut så här. På ena sidan är det som en borste och på den andra sidan är det som en genomskinlig pomade stick typ. Och jag har ingen aning om hur man ska använda det här, utan jag kommer måla på det här som en krita. Det blir ju direkt som ett lim, jag vet inte om ni ser det. Jag kommer måla på först som en krita. Gud vilken stor skillnad, kolla brynen. Och nu ska jag göra ett i taget ifall jag lär mig av mina misstag. Sen tar jag då den här borsten, oj, kolla, och fluffar upp då. Det är ju fill and fluff som är grejen, men gud kolla, jag kan flytta alla hårstrån perfekt som jag vill ha dem, fluffiga liksom. I think I like it. Jag måste ha en lite närmare spegel. Jag har lite svårt just nu med ljuset, vad som är bra, vad som är för ljust och så. För det är så annorlunda att sitta lite längre ifrån kameran och spela in adventskalendrar och så, än och spela in vanliga videor, som ni säkert förstår. Kolla, jag kan liksom trycka upp ett helt bryn, kolla. Eller liksom alla hårstrån rakt upp. Jag vill inte ha dem riktigt så fluffiga, men wow! Jättefint hörni, lovande. Jag gör det andra också. Okej, det här var en jättetrevlig produkt. Jag ser fram emot att testa någon färgade också någon dag. Men jag gillar ju lite mjukare och fluffiga bryn just nu. Det går fram och tillbaka, men den här får hittills ett super super fint resultat som jag verkligen tycker om. Jag kommer att använda min vanliga ögonskuggsbas, som jag inte vet vad den är, så det kanske jag inte gör. Jo då, bara skoja. Jag kommer att använda min vanliga ögonskuggsbas, det är P. Louise Eyeshadow Base. Jag hade kunnat använda en Urban Decay bas, men det är inte den jag vanligtvis använder. Så jag kör min P. Louise Eyeshadow Base i färg nummer 02. Lägger på ögonlocket då innan vi går in med Urban Decay Stone. Okej, låt oss prata om Stone-paletten då. Det här är alltså Urban Decay senaste släpp och den här ser helt magisk ut. Alltså jag vet inte, det är länge sedan som en Urban Decay-palett intresserade mig så mycket. Jag gillar i regel Urban Decay's paletter väldigt mycket. Jag gillade verkligen ultraviolett. Naked Reload har ju varit en superfavorit hos mig. Men den här alltså, låt oss gå, kolla bara. Alltså kolla, det här måste ju vara det finaste som har gjorts på den här. Det är liksom struktur, den här är så jävla vacker. Och insidan är inte heller dum alltså, fy fan vad fin. Väldigt, väldigt fina skuggor. Jag är mycket, mycket taggad. Jag tycker den ser jättefin ut verkligen. Så den här busen är det alltså den vi ska testa idag. Och ja, den är så himla fin. Jag hoppas att ni ser bra. Som sagt, jag har jobbat lite på ljuset. Men jätte, jättefin. De här små penslarna från Urban Decay är typ aldrig dåliga. De är bara, någon gång kan de börja skippa de här små penslarna. Men den här ser återigen ganska trevlig ut. Ni som har följt mig länge vet att den här busen, som det inte står Urban Decay på längre, den här är från någon gammal palett, jag vet inte ens i vilken. Vi snackar 7-8 paletter tillbaka. En av mina absoluta favoritpenslar. Så de är inte dåliga nödvändigtvis, den här känns jättebra. Men jag känner att det känns lite onödigt om jag ska vara ärlig.
Gud, vad ska vi göra med det här? Ska vi swatcha några stycken först? Jag vill testa den här. Oh my god. Oh herre. Gud, nu tog jag bara tre helt på random. Den här blåa. Oj, oj, oj. De här är inte samma formula som det brukar vara på deras skimmerskuggor. Det här är någonting helt nytt. Alltså helt, helt nytt. Gud, jag vet inte ens vad jag ska ta mig till. Jag vet inte vad vi ska göra. Jag vill göra någonting med mycket skimmer. Jag tror att jag börjar med den här som vi fick med. Och sen tror jag att jag börjar med att ta Third Eye som är den här. Den ser inte riktigt matt ut. Den ser mer satinig ut. Men jag tar det i alla fall med den här lite fluffigare stora delen av ögonskuggspenseln som kom med. Och lägger den i ytterkant. Åh, jävla vad fin. Den är definitivt inte matt. Utan den här är mer en satin eller en... Alltså det är nog nästan ett skimmer faktiskt. Jag har inget problem att använda skimmer över hela locket. Det hade bara varit trevligt kanske med några matta. Jag fluffar den i ytterkant här på ögat. Men wow, vad fin. Oj, oj, oj. Löjligt fin. Penseln också. Helt fantastiskt, fantastiskt fin. Faktiskt. Precis när jag har bärsat på penseln och så säger jag att jag gillar den. Jag har dock ett problem med dubbelsidiga penslar. Jag tycker att de är jobbiga att förvara. Jag förstår att om man har bara en necessär som man alltid har med sig. Då ligger väl kanske penslarna där i ändå. Det är väl kanske inte biggest deal då. Men jag som alltid har mina penslar stående här framför mig. That sounds like it. Älskar denna skugga. Helt fantastiskt fint, fantastiskt fin. Jag tar en annan pensel. Det här är Max 221. Och brända kanten lite mer. Så att den inte blir för utblåst. Jag skulle säga att den här skuggan, som då heter Third Eye, den påminner om Urban Decay's vanliga formula. De andra skimmerna som jag rörde påminner inte alls om det. Den här lila bländan är i alla fall helt fantastiskt fin. Jag har inga frågetecken överhuvudtaget. Jag tar en större fluffig pensel, den här är från Morphe. Sen går jag in med den övre skuggan som heter Antidote. Och... bländar in över den här, det är som en ljus peach typ. Det är bara för att jag ska få lite mer dimension, skuggighet uppåt utan att det blir för mörkt. Och jag jobbar hela tiden i ytterkant och med väldigt, väldigt tunna och jävlar vad fin. Med väldigt lätta och tunna rörelser. Och bara lite, lite grann för att få lite mjukhet längst upp. Väldigt fin mix, väldigt fina. Antidote var väldigt, väldigt pigmenterad också, vilket jag tycker är roligt. Nu tar vi andra sidan utav Urban Decay-penseln och sen så går vi faktiskt in med de här skimmerna. Och jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag tror att vi kör några färger på översidan här nu och några på undersidan. Då är frågan, jag tror att jag tar Raw Energy som är en lila och Vibes som är en ljusare lila. Uppe här på locket så vi kör en lila moment och sen så kör vi blått eller grönt kanske till och med under ögat sen. Men nu tar jag i alla fall Raw Energy först och den här platta sidan då. De är lite smuliga. Men verkar plocka upp fint med penseln i alla fall. Åh herregud. Vad fan är det jag ser? Helt klart smuliga. Jag hade inte gjort min bas innan den här. Men det här är det sjukaste jag sett, vad är det här? Det blandar inte ihop till en och samma färg. Utan pigmentet på ögat ser ut precis som pansen gör. Att de är typ, ja ni förstår vad jag menar, att de är separerade liksom. Oj då, det här är magi. Sen går jag bara in med andra sidan. Och bländar upp till. Det här är det sjukaste jag sett i hela mitt liv. Jag har aldrig sett en sån här formula innan. Den här är så fin. Alltså den är löjligt fint. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tar den ljusare då som heter Vibes. Som är mer lavender eller vad man ska säga. Oj oj oj. Det är precis samma färg fast den är ljusare. Det är inte ofta måste jag säga. Som jag brukar säga att någonting är unikt. Men jag har i alla fall aldrig, ni har sett mitt ögonskuggskåp antar jag, er som följer mig, och jag har aldrig varit med om maken. Som sagt, den är väldigt smulig och om man inte tycker om det så får det bli ett pass. Om man bara kan komma över det, då är det lunch. Herre.
min skapare. Som sagt, den är rätt smulig, jag får på tröjan, jag får garanterat på kinden, inte supermycket dock. Men den är också lite svår att plocka upp, alltså som ni ser så man får gräva ganska hårt i pennen. Men alltså, de är fina, de är så pass fina att jag har inget problem att jobba lite extra med skuggorna liksom. Nu ska jag bara blända klart den här upp till lite grann. Jag är faktiskt i chock. Vi ska lägga en färg nere sen också. Jag vill gärna testa några till, så jag lägger en annan färg nere på vattenlinjen, tänkte säga. Nej, men på undre delen av ögat. Men för att göra det så vill jag lägga på bas och så först. Så att jag tänker att jag sätter på ett par löskonferenser. Det har jag ingen nya som jag planerar att testa. Och sedan så går vi vidare med med ansiktsmakeupen. Jag är besatt, hörni. Så, nu har jag satt på mig ett par löskonferenser. Och det är Your Lashes varianter. Det här är, jag kommer inte ihåg, de står inte på kartongen vad de heter. Men det här var från deras sommarkollektion som jag tycker är supertrevlig. Men alltså jag älskar den här ögonskuggan. Jag är så taggad. Vi fortsätter prata om den lite senare. Men nu fortsätter vi till ansiktet. Och jag hade tänkt idag att spela in ett wear test på den här videon. Om inte jag har berättat det, så är det i alla fall planen. För jag har köpt hem de här och jag hoppas att färgerna är ok. Det här är Catrice, som ni vet att jag älskar, som är ett jättetrevligt budgetmärke då, som finns på Lyko. Jag tror bara att det är Lyko som har dem i Sverige. Det här är deras True Skin Hydrating Foundation. Och jag blev avstaggad på den här för att Josefin från Josefin Smink, Killeman, hon testade den här, så jag vill också göra det. Det här är Warm Beige 20. Jag tror att den här kommer vara lite mörk, men we'll make it work. Sedan har jag då deras True Skin High Cover Concealer. Och det här är i färgen Warm Macadamia, som jag också tror är lite mörk, men kommer nog matcha den. Och sedan har jag 0, eller 10 blir det då, eller 01, ja, whatever, i pudret då i samma serie, som jag tror är ganska bra. Så de här tänker jag att vi ska testa, och det här blir roligt, för att jag tänker som sagt att ni ska få följa med idag. Jag ska ju filma några timmar nu, och sen åker jag jobbar i eftermiddag, så jag tänker att ni kommer att få vara med lite. Men vi kör igång. Det här är alltså True Skin But Better Hydrating Foundation. Den har hyaluronic acid och watermelon seed oil. Så himla fin. Pumpen är fenomenal. Jag hoppas inte den är... Oh, vad mörk. Så gött. Vi testar ändå, hörni. Jag tänker inte... Jag ska inte låta det stoppa oss. Jag vill så gärna testa den här. Om jag älskar den så får jag kanske beställa igen. Eller kanske, då får jag beställa igen. Ljusare färg. Jag försöker att inte ta ett alldeles för tjockt lager, för då kan man komma undan med färgen lite mer. Oh, umpa lumpa. Den luktar, men den luktar inte så starkt. Den luktar ganska fräscht. Det är säkerligen en till satt doft. Alltså en parfym liksom, inte så som produkten. Ja, men det blir nog inte så farligt. Den är bara lite för mörk. Eller alltså den är för mörk, men jag tror att när allting är på sen, alltså all bas, puder, rouge, bronzer etc. Då tror jag att det löser sig. Om jag har lite brun utan sol på mig så tror jag att den här skulle lösa sig. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om brynen förresten. För att jag tycker att de har lagt sig lite grann under den här tiden. Det har kanske tagit att spela in ögonen kanske 40 minuter. Och, eller lite mer kanske. Och jag tycker redan att brynen faktiskt har lagt sig lite. Men jag ska se vad som händer om jag borstar upp dem alldeles snart. Jag vet inte hur fin jag tycker att den här sitter på huden. Ni ska få en liten inzoomning, då kommer ni också se hur mycket mörkare den är än mig. Jag ska bara blända ut den helt färdigt innan ni får se, så att det inte blir en dålig representabel del. Så utan någonting annat på ansiktet, förutom min hudvård för några timmar sedan. Så jag har ingen primer, jag har ingenting. Det är väldigt mycket lyster i den, vilket är trevligt, för jag jobbade mycket med lysten i hudvården i morse också, så det vill jag gärna ha kvar. Färgen då kan vi skippa, den är absolut inte perfekt. Det ser ganska orange ut, men jag tror att det kommer se ok ut när det är färdigt. Jag tycker att den ser lite kakig ut runt näsa och så. Även om jag liksom verkligen har försökt att blända ut den. Jag har en inombordade finne här precis. Precis vid munnen. Som gör ont som fan. Som ser lite kakig ut. Pannan ser lite kakig ut, men inte superfarlig. Ja. Jag zoomar in på det igen när allting på basen är färdigt. Liksom innan vi är färdiga. Så får ni se hur allting ser ut. Så ja. Så är det med basen. Vi fortsätter att applicera. Jag ska borsta upp brynen lite sen och se vad som händer. Men vi kör då alltså 005 Warm Macadamia här då. Oj då.
Den var lika mörk som foundationen. Lite ljusare kanske. Men inte jätte. Svampen, om ni undrar vad det är för svamp jag använder, så är det en beauty blender i deras Nude Beauty Blender. Oj, väldigt trevlig concealer. Det tycker jag överlag att Catrice gör, väldigt trevliga concealers. Ja, men den här ljusare är i alla fall en basen, vilket jag tycker om. Första intryck på produkterna utan att ha låtit dem sitta kvar länge, så tycker jag bättre om concealern än vad jag tycker om foundationen. Det är två stycken väldigt, väldigt billiga produkter, 50 spänn ish. Så väldigt trevlig. Jag tycker att den känns väldigt återfuktande, concealern då, men ändå, ja, lätt liksom. Eller jag vet inte hur jag ska förklara, den är lätt återfuktande. Det känns bra, vi ska se hur den känns. Vi sätter ju då på det här, och då är alltså Poreless Perfection Powder. Det står att den är silikonfri. Ja, säkert jättebra. Och det är en universal shade. Men förlåt, den här är inte universal. Är du dum eller? Catrice, inte så smart. Men vi ska sätta ansiktet givetvis. Och jag tar bara en puff här. Och applicera pudret helt enkelt. Och jag tar en ganska liten mängd på hela ansiktet, eller framförallt i T-zonen och så. Jag vill inte se kakig ut, tack. Även pudret tycker jag är väldigt trevligt. Det påminner mig extremt mycket om, nu ska vi se, NYX Banana Bright, jag kommer inte ihåg vad den heter. Det är Angelica Nyqvist favorit, om ni vet. Det är deras, eller NYX pressade bananpuder i alla fall. Jag tar också en liten Kaja-pensel här. Någonting sticker lite på ansiktet. Jag försöker tänka på vad jag har lagt. Jag undrar om det är concealern. Någonting är i alla fall inte så bekvämt. Det betyder inte att jag behöver tvätta bort det. Jag brukar ha som regel att om någonting sticker och det inte går över på 5 minuter kanske, då tar jag bort sminket från ansiktet. Men det är inte så, det gör inte ont liksom, utan det är bara inte så skönt. Jag har beställt och köpt själv en Splittans Sploysans ny Physicians Formula Butter Bronzer. För er som är inte med, undrar om ni har sett den Empties and kanske, så har jag tagit slut på min original, alltså min förra förpackning. Och det här är en av mina absoluta favoritbronzers of all time. Jag har Light Bronze. Det är en lystergivande bronzer, men det är inget skimmer, inget glitter i den. Men de har bytt förpackning och jag tänkte att jag slänger in den här. Oj, det kommer en sån här liten pensel med, den slänger vi ur. Jag tänkte att jag bara skulle dubbelkolla så att den känns likadan. Det här är verkligen en bronzer som jag är väldigt, väldigt, väldigt bekant med. Oh, jag glömde bort hur mycket de här luktar när de är nya. Det jag kan säga är att förpackningen är jättemycket mer plastig än vad den kändes innan. De här luktar extremt mycket av typ solkräm, eller alltså coconut solkrämsdoften, ni vet. Jag har egentligen ingenting emot det, men den här luktar so much när den är ny. Jag tar Hiccups nya Angled Powder, som vi har älskat. Den upplevs lite, ska jag se här, den är lite pudrigare än den har varit, tror jag. Jag vet som sagt inte om de har gjort om formulan eller om jag inbillar mig. Alltså jag ville bara testa den för att den är ny liksom. Alltså förpackningen. Okej, okay. Nej, men den är som vanligt. Jag upplever samma färg och så. Nu är jag ju ganska mörk idag eftersom foundationen var så mörk på mig. Men det ska säkert gå bra. Älskar Hiccups nya penslar. Jag tycker de är så jädrans bra. Och den här är en favorit alltså. Angled Powder. Det är någonting som sticker lite i ansiktet, men jag kan inte riktigt komma på vad det är. Det känns inte. Det kändes ingenting på foundationen länge, så jag tror inte att det var den. Och jag har inte använt concealer på alla områden, så det måste nästan vara foundationen, eller? Jag får återkomma snart. Okej, butterbronsen är precis lika fin som den alltid har varit. Det gör mig superglad, för att det är ju en helt fantastisk grej. Och det här har jag köpt själv för mina egna pengar en annan gång. Men de här finns ju då på Lyko givetvis. Mycket mer plastig förpackning, föredrog den gamla, men jag gillar den ändå. Den här däremot har jag fått skickad ifrån Physicians Formula för ett tag sedan. Det här är Physicians Formula Butter Blush. Och det här är i Copper Cabana. Och jag har ingenting att öppna med. Herregud. Det här är i alla fall deras då Butter Blush. Så det ska vara i samma typ av formula, men då blushes. Jag fick också highlighten, men den var alldeles för mörk, alltså det fanns inte en chans att jag kunde ha den. Så den testar vi inte, det blir bara waste av grejer liksom. Även här kommer det en liten sån här värdelös borste.
vet inte varför de här, oh, Copper Cabana heter alltså den här. Det ser ut att vara en ganska kopprig färg, lite lyster i. Jag tror jag har samma pensel faktiskt. Mm, pigmenterad. Oh, that's pretty. Den där var jättefin. Ska bara blanda in den ordentligt. Verkligen jättefin. Jag tror att jag hade upplevt den som lite mörk om jag hade haft min vanliga foundation färg. Jag gillar att ha lite, lite rås här på mitten av ansiktet. Men fin färg, eller hur? Tycker ni inte? Jag tyckte den var jättefin. Jag älskar. Ser ni lyster nu på mina kinder? Det är ju då bronsen och, åh, det klir här. Och råset som ger det här lyster, men inget typ av skimmer eller glitter. Jag vet inte riktigt vart lysten kommer ifrån, men de är väldigt, väldigt trevliga. Highlighten som jag tänkte testa idag är egentligen ingenting nytt, men en ny färg. Det här är Ofra Cosmetics Highlighter och det här är då deras All of the Lights. Och det här är alltså deras, nu ska vi se här om jag kan klura ut det här upp. Så här ser den alltså ut. Det här är alltså 4 stycken bästsäljare. Det måste vara Blissful, Rodeo Drive, Star Island och Pillow Talk. De 4 då i en och samma, jag hoppas att ni ser, en och samma pan. Jag tänker att den här blir perfekt för jag älskar, och då menar jag älskar avgudar, jag är besatt utav, just det, utav Ofra Cosmetics highlighters. Och jag är så taggad på att använda de här. Jag kommer blanda ihop, jag tror jag kommer blanda alla faktiskt. Nu när jag är lite mörkare, annars brukar jag Blissful vara lite för mörk för mig. Åh, yes. Kolla vad fin. Åh, jag kan inte ha en Ofra Cosmetics highlighter i min kollektion. Jag tycker att de är så jävla bra, jag har så många. Det måste vara en av mina favoriter av all times. Vi vill ha mycket glow som distraherar för den fel foundationfärgen. Åh ja. I love it. I absolutely love it. Jag kan inte rekommendera Ofra Cosmetics highlighters nog alltså. Sen brukar jag alltid gå över lite med den svampen, för att de här är väldigt krämiga, alltså mjuka liksom. Så de kan lägga sig lite uppe på huden, man måste verkligen jobba ner dem. Men alltså ni ser ju bara lystret. Helt fenomenalt. Innan vi går vidare till nästa, jag tror jag går tillbaka till ögonskuggspaletten och en mindre pensel. Jag behöver en liten liten. Nu ska vi se, hur liten, vet du vad, jag tror att jag tar en plats så här faktiskt. Nu ska jag gå in med en annan skugga under ögonen. Jag tror att jag tar de blåa. Ojo, som jag, oj då, den här plockade inte upp något fint, oj då. Nu ska jag se här. Oj jävlar vad fin. Oj, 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 hette den här också, det passade perfekt. Jag lägger den mörkare blå i paletten, i ytterkant. Oj, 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 det här är ju också någonting som jag blivit besatt av. Vad som helst på översidan och blått på undersidan. Det är någon som har så väldigt ofta. Det kanske också är Angelica förresten. Och jag tycker att det är så jävla fint. De här packade ändå nästan på finare med en fluffig pensel, hörni. Stone-paletten ifrån Urban Decay får mycket väl godkänt. Alltså mycket bra godkänt. Jag är i chock att jag tycker så bra om den. Herregud. Jag har ifrån Physicians Formula, samtidigt som de skickade ut den här så skickade de också ut The Perfect Matcha 3-in-1 Beauty Water. Och som ni ser så är den lite skiktad, så jag börjar med att skaka den. Vet du vad, innan jag gör det här så ska jag bara testa den här lilla spolen igen, eller den här lilla. Jo då, men brunnen går att borsta ner igen, eller upp igen. Men jag tycker inte om att de har lagt i, kommer de göra det då under dagen tror ni? Är ju frågan, men det kommer vi få ta reda på givetvis. För vi ska ju göra wear test idag. Okej, okay. Skak eller skak. Låt oss mista lite. Det här påverkar ju givetvis säkerligen lite hållbarheten på sminket, men inte mycket skulle jag säga. Det här är inte en setting spray per se. Åh, misten var fantastiskt, luktar jättegott. Mm, luktar jättegott. Åh nej, nu la jag mascara under. Jag får ta bort det när det har torkat. Stupid asshole. Jag kan inte, jag la ju precis på det. Så jävla korkad. Men nästa grej är också en av de grejerna då som Ad Attraction skickade till mig, som de betalade liksom. Det här är, oj,
Rebecca Stella Beauty. De har ju släppt smink, Rebecca Stella, eller hon har. Och det här är deras Nude Heaven Lip Pencils. Och kolla bara här. Har ni sett någonting vackrare? Kanske inte. Jag tänkte att vi skulle testa en av de här idag. Och jag har faktiskt smygkikat i dem. Jag har inte testat någon eller så. Jag har bara smygkikat på färgerna. Och den här tror jag på. Det här är, visst måste de ha ett namn, nummer 04 är det här. Och det är den vi kommer testa, men den här är så himla fin. Jättekul, jag har inte testat någonting från Rebecca Stella sen tidigare. Så jag kommer börja med att lägga den. Okej, lite mindre pigmenterad än vad jag trodde att de skulle vara. Man får faktiskt jobba lite hårdare än vad jag trodde. Men vilken fin färg. Oj, oj, oj. Slängde jag iväg korken. Och det här är ju verkligen My Lips But Better. Vilket jag trodde, det här är ju min perfekta nude färg när jag vill ha nude nude liksom. Jättefin, jag får leta reda på korken alldeles strax. Super super fin färg. Lite vaxigare än vad jag trodde. Och lite mindre pigmenterade. Det betyder inte att jag inte kan få en full pigmentering. Och jag är övertygad om att de är lite mörkare. Jag ska se, jag testar här bredvid mig. Oh, de är inte jättemörka dock. Det ska bli kul att se hela. Jag tror att jag tänker göra någon typ av lite swatch-video så på min Instagram. Så ni kan kika där ifall ni vill se alla fyra färger. Och jag har som sagt ingen aning om tyvärr när den här videon kommer upp eller när den har kommit upp. Men kika i flödet så fixar jag ihop något. Jag vet inte. Känns väldigt bekväma dock. Fruktansvärt bekväma faktiskt. Jag tror inte jag gillar den. Den här färgen är jättefin. Påminner mig väldigt, väldigt mycket om Natural från en makeup store som jag tycker mycket om. Roligt! Men så här ser alltså nummer 4 ut på mig. Och jag är jättetaggad på att testa de där mer. Jag gör någon typ av färgsvart sen. Jag köpte den här häromdagen när jag var inne hos min vän Elina som jobbar på MAC, som ni har träffat här på kanalen tidigare. Och köpte ett Viva Glam 2. Det här är ett av de original färgerna, eller man ska säga, som de alltid har. Och den tänkte jag skulle passa perfekt till den här läppfärgen faktiskt, eller den här läpppennan. Så jag tänkte faktiskt att jag lägger på det här. Oj oj oj. Vad fin. Lite kallare än läppennan. Men det är lite kallare, passar ju perfekt till ögonen ju, eller hur? Oj, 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 vad fin. I love it. I really do. It's really nice. Jag hade ett läppglans som just nu borde massa lösögonfransar på tydligen. Det går bra nu. Jag hade i alla fall tänkt att testa det här. Det här är Explosive Shine Lip Gloss ifrån Isadora. Men frågan är om jag verkligen vill ha, jag tror jag vill ha det här matt. Jag tror inte att jag gör det. Utan så här tror jag att vi kommer ha looken. Och sen vill jag bara visa för att det passar in. När jag då fick de här grejerna ifrån Attraction, då jag fick välja grejer, så valde jag även den här. Och jag har använt den här i en vecka nu, i inspelande stund 2 kanske. Jag visat den här massor på story. Det här är Giorgio Armanis senaste släpp. Och det här parfymen. För det första, hur vacker är den inte? Och för det andra, alltså, jag tar ett där och ett på armarna för att den här är så himla, alltså den är söt men ändå blommig, absolut inte tantig, den är väldigt ungdomlig och väldigt söt. Men alltså jag är helt besatt av den här, det är länge sedan, nu kommer jag nysa, det är ju alltid efter parfym. Alltså jag är löjligt besatt utav den här parfymen. Och jag vet inte vad jag ska säga, så den är absolut inte billig. Men om ni gillar söta men ändå blommiga dofter, jag tror att det är lite vanilj där i. Jag vet inte, alltså den här är helt magisk. Jag måste bara visa den. Så jag hoppas verkligen att du kikar in på den, för den är super super trevlig verkligen. Så får ni chansen att dofta på den, så tycker jag definitivt att ni ska göra det. Ni ser att jag redan ändå på en vecka hunnit gå ner quite a bit. I love it. Jag kommer fortsätta använda den. Det är den enda parfymen efter min absoluta favoritparfym är ju Paco Rabanne's Olympia. Och jag har använt den i flera år. Jag älskar den och jag gillar ofta parfymer. Så jag är inte så svårflörtad, jag tycker mycket luktar gott. Men det här är första gången tror jag någonsin som jag har hittat en parfym som skulle kunna konkurrera ut Olympia. Vi får se över tid. Nu ska ni i alla fall få en liten närbild på min makeup, så att ni ser hur basen ser ut. Och sen kommer ni få check-ins. Hallå allar, ni är väldigt nära. Välkomna. Som ni ser, min bas ser fin ut, jag måste ha en liten spegel. Min bas ser superfin ut.
Oj, det har ramlat ner lite, jag ska vi se. Ögonskugga, ja, det får vi lägga lite där då. Jag får inte vara den som är den. Jag visste ju att de var fliken när jag la dem efter basen. Jag tycker att jag ser lite kakig runt, mun, runt näsa och lite här precis i pannan. Inte jättekakig, inte jätteilla, ingenting. Vi får se hur det ser ut efter några timmar, men det här är alltså ungefär en timme efter applikation skulle jag säga, för det tar ganska lång tid att filma sånt här. Så här ser det ut. Jag önskar att jag hade en annan typ av spoolie. Jag får borsta upp mina bryn lite sen, tänkte jag. Med något lite mer. Har jag den här kanske? Nej. Jag får kika på det. Men det ser ok ut tycker jag. Själva basen i sig ser fin ut på kinden och så. And I like it. Tjena. Nu är vi här några timmar senare. Jag vet inte exakt vad klockan är, men jag börjar jobba 15 och det är snart dags att åka till jobbet. Så att det måste vara någonstans där i krokarna. Jag borde ha haft den här sminket på mig i... 5 timmar, kanske lite mer faktiskt. Det ser fortfarande bra ut. Jag börjar bli ganska oljig om näsan, då satte jag väldigt lite där. Eller liksom, inte riktigt olja heller utan... Ja, greasy liksom. Om ni undrar vad det är som där som låter, så är det min hund som har bestämt sig för att attackera sönder soffan. Den är lite kakigare här över. Jag är ganska säker på att jag kommer ha ganska full mush när jag slutar jobbet idag. Men överlag så ser sminket väldigt fint ut. Jag älskar ögonskuggan, jag är besatt. Det är väldigt sällan som jag är såhär, gud ni borde verkligen köpa den ögonskuggan. Men, gud, ni borde verkligen köpa den ögonskuggan, den är så himla fin. Det ser bra ut tycker jag. Jag ska ta på lite nytt läppstift, för att jag har precis ätit lite sushi. Älskar färgen. Läpppennan under känns också jättebekväm. Allting ser mycket bra ut. Så jag är nöjd. Jag doftar fortfarande som en gudomlig goddess. I love it. Nu springer jag till jobbet. Ni kommer antagligen inte få någon check-in, men kanske om jag har tråkigt. Och sen så syns vi igen efter klockan 8-9 någon gång när jag är hemma igen. Hej på er! Låt oss prata om hur sminket ser ut. Gud vad just det var när jag precis kom hem. Klockan är, jag har käkat middag, jag vet inte. Vad är klockan älskling? 20:43, tack! Och jag har då haft det här sminket på mig typ, inte riktigt 12 timmar kanske, men 11:30 i alla fall. Och det ser faktiskt ganska bra ut. Mitt hår har lagt sig för att det regnade när jag åkte till jobbet. Så det var ju bortkastad tid att locka det i morse. But it is what it is. Alltså överlag, nu har jag lite mat i tänderna, sorry. Överlag så ser sminket helt ok ut. Jag börjar vid det här laget att se ganska, alltså om jag drar nu på näsan så försvinner allting, men jag har lyckats hålla mig bra. Ögonskuggan ser jättefin ut fortfarande. Brynen har hållit sig jättebra, jag har borstat upp dem några gånger under dagen. För att de har inte hållit sig uppe, men de går att borsta till, ni ser direkt att jag kan få lite så här. Jag vet inte om jag använder för mycket eller för lite produkt, att den antingen inte orkar hålla upp brynet eller så faller det bara ner, svårt att säga. Men allt annat ser fint ut. Den här lilla jäveln har jag varit och pillat på. Och mitt munsår här, så här är det lite avskavt. Men överlag så ser basen väldigt fin ut. Här har det droppat en hel del ögonskugga dock. Jag önskar, och det kommer jag tänka på i fortsättningen, att jag kommer använda, nu ska vi se här, Stone-paletten från Urban Decay. Helt göra klart underögonen och allting och blända upp concealer istället. Det går ju att jobba på det sättet med. För att den har fallit ner lite. Nu tänkte jag som sagt att jag ska spela in en liten adventskalender som ni säkerligen redan har sett när den här videon kommer upp. Och då kommer jag bara bättra på det, jag tror att det kommer funka bra, men jag älskar ögonskuggan, jag har fått så mycket komplimanger idag. Överlag så tycker jag jättemycket om det, jag tycker att foundationen och concealern och pudret har suttit, jag ska se här, ni ska få se vilka det är ifall ni har hunnit glömma bort. Nej men jag tycker att de har suttit jättefint, jag kommer definitivt att beställa både concealern och foundationen i en ljusare färg. Nu när jag liksom vet, jag tycker att det är så himla svårt att chansa ibland, men överlag jättefina. Så jag hoppas att ni tyckte om den här lilla testa nytt smink. Det blir som sagt ganska mycket sån här video nu för att vi ska komma ifatt lite grann. Jag hoppas att ni tycker det är kul att det börjar bli lite vanlig content igen. Jag är jättetaggad på det. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Tack Adtraction och Lyko för att ni ville köpa lite grejer till mig helt enkelt. Alla reklamlänkar här nedanför är ju som sagt då till Lyko. Eller jag tror att alla de här grejerna finns på Lyko faktiskt. Men jag lämnar det oavsett länkar här nere via Adtraction då. Tack så mycket för att ni kikade. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!